5, 4, 3, 2, 1, kör! Start på dig! Vänster 50 minus över krön till lyft i höger 50 minus till vänster 5 minus lyft i höger 5 minus till vänster 5 minus 50, se upp höger 5 i vänster 4 minus ner över krön höger 5 i vänster 4 ner över krön Nej, vad helvete! Åh, fy fan!